Hjärtligt, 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 hjärtligt välkommen. Vi fortsätter att eh, skapa våran sida med hjälp av elementor och eh, sidan som vi har eh, den ser i dagsläget ut på det här sättet och eh, vi har kommit så pass långt att vi har gjort eh, den där sektionen. Jag tänkte vi skulle ta och skapa oss ett par sektioner till. Eh, jag vill ha en sektion med lite enkel text, eh, en vanlig ljus sektion. Jag vill gärna alternera så att vi har blåaktigt, vitaktigt, blåaktigt och nu ska vi komma fram till nästa sektion som ska vara lite vitaktig. Jag trycker på edit with elementor för att komma fram till den där. Eh, till att börja med, jag glömde en grej här. Jag vill ju naturligtvis alltid ha en spacer ner till så att jag kan ändra hur stort avstånd det är mina, mellan mina sektioner. Här till exempel så var det inte den där som vi sa att den var lite för liten. Det var den vi kunde göra lite större. Så där rimmade det lite bättre. Mellanrummet där ser fin ut. Det där mellanrummet tycker jag verkar lite tight. Vi drar till med min Spacer. Och 160 pixlar blir fin där. Och vi har nu kommit fram till, till den här sektionen som vi ska göra nu. Jag vill ha en ganska enkel sektion. Det ska bara vara en sektion med text och sånt där på. Jag vill ha en rubrik, en heading i den där. Jag vill därefter ha en textsektion. Och sen så vill jag ha en button under där. Jag kan dra in min button på det där sättet. Så där blir det här blir en ganska enkel sektion som vi ska göra. Den ska bara innehålla lite, lite, fär, lite, lite text helt enkelt. Om vi börjar med att markera texten så your heading here blir en jättebra text men jag vill att den ska vara inte den där färgen. Jag vill ha textfärgen istället min mörkblå där. Strålande. Jag vill inte att den ska vara vänsterjusterad. Jag vill ha en centrerad text. Bra. Eh, vad vill jag ha för text i rutan? Ja, vi kan väl dra till med lite, Börja bli vana med Lite automatgenererad Lorem Ipsum text. Där kommer den. Och sedan så har vi en knapp här nere. Den här knappen vill jag ju ha såklart i mitten. Och sen så vill jag att den knappen ska vara en blå knapp. Så background color på den där. Sätter den till mörkblå så att vi är lite konsekventa med att använda samma färger. Så man inte blir chockad som besökare. Eftersom det är en knapp så kan jag naturligtvis säga vart ska knappen gå när jag klickar på den? Eller jag kan ändra såklart alla möjliga saker som jag börjar bli van med vad det gäller Elementor. Jag tycker att textsektionen här dock är lite bred. Så om jag markerar min textsektion och går till Advanced-tabben. Så kan jag då lägga på lite Padding på den här på höger och vänster vänstersidan. Här har vi Padding. Men jag ser att eh, jag har länkat värden tillsammans. Det vill jag ju inte för jag vill inte ha någon padding upp ner. Jag vill ha bara padding höger och vänster så att säga. Jag kan då välja padding i pixel EMS. Jag väljer faktiskt procent och eh, till höger. Låt oss säga att jag vill ha 10 procent padding till höger och eh, detsamma på vänstersidan. Så på det sättet så kan jag då använda padding exempelvis för att skapa mig lite specifika värden på just vissa delar. Jag tycker det här sjunger lite bättre när det blir lite, lite smalare på bredden. De där två emellan. Om vi tittar på spacern här så ser jag att jag vill nog ha lite mer utrymme. Till dess att min sektion börjar här. Och i vanlig ordning så vill jag även ha en spacer under det här. <täusperar> att jobba med whitespace som ni troligen har stött på är nästan A och O för att få en sida att bli på det sättet som man vill. Så att jobba med whitespace det är en jättebra grej. Det kan man hålla på med hur länge som helst och matcha in så att man får precis det mellanrummet som man vill ha. <täusper> Sådär, jag vill ha en ny sektion under här och den sektionen ska vara en videospelare helt enkelt. Så jag tar och skapar mig en ny sektion, en singelsektion och i den här singelsektionen vill jag ha en videospelare. Så under komponenter letar jag efter video och drar in en videospelare där. Det finns en default video som man kan använda sig av. Den ser ut på det där sättet. Med video markerad så kan jag ändra massvis med saker här. Vill jag att den ska autoplaya, det vill säga spela om från början. Att den ska spela helt enkelt när jag kommer till sidan. Så väljer jag det där och det vill jag. Jag vill att den ska vara mutad. Det ska inte finnas något ljud i den här. Jag vill att den ska loopa, det vill säga när den är slut så börjar den om från början. Så på det sättet så har jag skapat med en videosektion. Men jag tycker nog att den här videospelaren inte riktigt verkar finnas. Det finns ingen, vad ska man kalla det, tv att titta på så att säga. Jag vill ha en liten svart ram runt det här. Så jag tar under Advanced-tabben. Säger att jag vill ha en padding på Pixlar, dra till med 20 pixlar padding runt det där. Jättebra. Sen så går jag under Style och så vill jag ha en... Jag får markera sektionen och trycka på Style. För jag vill ha en bakgrundsfärg som är svart på den här. Så jag väljer min Color och här har vi en förvald svart färg. Så på det sättet så blir det en liten... Det ser lite mer lite med tv ut om man säger så när det blir en svart frame. Eller blir det förresten bättre med blått? Hmm. Vi får titta och se. Blå sektion. Ja, men jag tycker nog bättre det blir bättre med blått än med svart. Så på det sättet så kan vi då dra in en sån videospelare. Jag behöver en spacer under. Alltid en spacer under. Om du frågar mig i alla fall så vi drar in en Spacer och lägger under. Och om vi nu tittar på sidan så. Jag ser ju knappt om den knappen hör till textstycket eller videostycket så den där spacen behöver vi öka en aning. Dra till med så där. Nu ser jag väl ändå ganska så tydligt att knappen hör till textfältet och att videospelaren är något nytt som kommer. Någonting åt det där hållet tycker jag verkar bra. Jag är nöjd så länge så vi trycker på update-knappen. Tillbaka till Dashboarden. Visit site. Och eh, om vi nu tittar så har vi en sida som ser ut ungefär på det här sättet. Vi har eh, loggan, vi har menyn, vi har våran header som borde bra av att bli lite högre. Se också. Vi har lite cards med lite effekter på. Vi har en textsektion med en liten hover-effekt på den där. Min vanliga textsektion som har blivit lite smalare. Jag tycker det ser trevligt ut. Och jag har en videosektion nu för tiden även med en video som loopas och spelas upp på det där sättet. Slutligen så har jag mitt fotoblock som eh, inte har ändrats nämnvärt på ganska länge. Så ser det här ut än så länge. Jag känner mig lite glad och eh, tycker att det vore lite kul med fler sektioner. Men det tar vi om en liten stund. Så arbete pågår. Tack så länge i alla fall. Hej på Svejs!